Ja, hej. Ett nytt försök nu då. Här är konstruktionen. Du har en krok här. Den kroken sätter du i här. Motorn måste vara spärrad så att den är trög. Den tröghetsmomentet sätter du där med den. Alltså den åt det hållet. Så mycket som möjligt. Då går det trögt att stänga med motorn. Svänga. Sen slår du om alltid den här när du ska ha ner denna över, alltså akter ut när du ska ha ner motorn. Och då är det ju för att vi ska kunna fälla ner motorn här. Så kroken i där. Drar här i. Då börjar det klicka. Först ett litet klick. Hörde du det? Och sen så släpper du bara här och det är jättelätt. Du står ju hur perfekt som helst. Och släpper du bara ner här. Så, klick där. Sen så är det antingen fäster du i detta handtaget eller i detta handtaget med den här nu då. Ta loss den här igen. Och så jag föredrar nog detta kanske. Då måste vi spänna upp den. Det är lite svårt för mig här nu att göra så här. Men du ser ju att det är mycket slack här nu då. Och då tar jag här i och spänner upp den som du ser här nu kanske. Spänner upp den så igen. Sen nu så drar jag lite uppåt här. Och då släpper den ju härifrån. Och denna har ju klackar här. Så den måste du ju ha ut så. Och sen så släpper vi efter här lite försiktigt. Så sänks motorn ner. Och kommer inte motorn för långt ner, så här går inte att köra. Utan då får du liksom ta loss här. Och se. Så trycker du bara lätt ner här sista biten. Nu är den ju där nere så fint. Nu gör vi tvärtom då. Lilla gumman. Du får ta upp den åt det hållet så att det låter så. Och då tar du den, så har du den där i så, och så drar du igen med det här nu då. Nu drar jag här med telefonen och allting. Nu ska jag se här, jag står alltså med en hand här nu och drar uppåt. Och det är hur lätt för mig, för jag är jättestark, det är bara skoja. Men så. Och sen då när du har hissat upp den så här, så ska du ju spärra den. Och då spärrar du den med denna här. Så. Och det förhindrar ju att motorn åker ner igen. Och sen så tar vi den här spaken. Den får du inte glömma. Den tog vi ju åt detta hållet när vi skulle ha ner motorn. Därför måste vi ta den åt detta hållet när vi ska ha upp motorn. Du flyttar kroken bak hit i mitten på motorn. Observera ungefär i mitten